intresserad av dig så är tecknade produkter. Länk finns i beskrivningen för alla coola gamers där ute. Vill du köpa coola gaminglasögon? Ja, det vill jag. Då ska du i så fall kolla in Nonscope Glasses. De har många olika modeller och färger på sina gaminglasögon. Och länk finns i beskrivningen för alla coola gamers där ute. Så beställ redan idag för snabb leverans. It's the one and only Deco Double G. Snoop Dogg! Snoop Dogg! Da-da-da-da-da. You know I'm mobbing with the D-O-E. Da-da-da-da. Hej, välkommen till Donkey Kong Gaming, Retro och andra spel. Idag är vi tillbaka med en ny video på min kanal. Och vi helt enkelt ska köra NHL 13 straff länge med min bästa kompis som också håller på med YouTube. Och vi kan väl säga hej till honom helt enkelt, han sitter där. Hej, hej. Ja, och jag kommer köra med Frölund och han kommer som sagt köra med Färjestad. Och vi kommer köra två straff länge eller helt enkelt, och sen så kommer även Brief kommer köra vanlig match också helt enkelt. Så, ja, men det kommer som sagt två videos. Getting ready for the shootout. Focus of the goaltenders is obvious as they think about who they're going to face. Well, also saying to themselves, look, you can't commit first. You've got to wait because the shooter has the advantage. I mean, he comes in and picks the hole and tries to nail it. Now your homework pays off, both ends of it, shooter goaltender. Joel Lundqvist. Men det är så att vi är rätt på målvakten där, så var en väldigt dålig straff från mig helt enkelt. Sen var jag absolut inte... Färjestad, second shooter, first round, ready to go. Han är skärsta på, så straffen där, i det läget. Enkelt, men ja, det hade väl lite otur att målvakten var lite ute och hängde till rätt, så att säga, men ja. Och han ska självklart fira lite där också. Frölundas opportunity, men vi är på den andra rappen och den sätter vi, och nu står det ett litet straffar helt enkelt, så ja. Det finns inte så mycket att säga om det är målet egentligen. Det är rätt så okej mål från min sida skulle man kunna säga. Jag tänker. Men ja, vi tar nästa straff. Färjestad's under tie. Their second shooter can put the heat on here. Och det är det. Och det är som sagt mål det är med. Och nu leder det alltså... Well, when you got a shot like that, there's just no chance for anyone to react, and he buried it up high. I think it's safe to say, Gary, he ripped a rocket on that one. Så helt enkelt se hur det hela går om vi... Axelsson's ready! Number 28, Axelsson. Det är det. Och och Frölunda leder alltså med ett mål. Det var väl inget speciellt mål där. Det var bara ett vanligt mål helt enkelt. Men nu är nästa. Färjestad, second shooter, first round, ready to go. Men ja, Frölunda målvakten är med bra där och räddar den här straffen helt enkelt. Så, ja, vi går in på nästa straff. Frölunda's opportunity to extend that 1-0 lead comes here. First shooter, second round. Big opportunity to put one home and missed it. Straffen väl, men, ja, det var ett bra försök, ja. Helt enkelt, men,
Johansson's in need of a goal here. His team down by 1 second. Shooter, second round. What a save! Axelsson's ready, and he's a sniper. Wallin's chance comes when they need him most. Either he gets it or it's over. Misses and this thing's over. And the minigame as the shootout is over and slows the game. Yeah, let's dispense with the formality of the game, right? Let's get to the heart of the matter, shootout. Allt för denna video helt enkelt. Men om ni vill se mer videos från mig och Uffe så får ni hemskt gärna få prenumerera på båda våra kanaler. Och kommer ni enkelt att lyssna så länge som ni ses för nästa video. It's the one and only Deco Double G. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D-R-E.